Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. I förra uppgiften övade vi på att skapa och deformera primitiver och att modellera genom att extrudera polygoner och flytta vertexpunkter. I den här uppgiften fortsätter vi med momentet modellering och här är kunskapsmålet. Efter fullgjord kurs ska studenten kunna skapa polygonbaserade 3D-modeller utifrån enkla kriterier och instruktioner i text eller bild. Nu jobbar vi med några tekniker för att förenkla modelleringsarbetet. När den här övningen är klar ska du ha kommit så här långt. Du kan använda och applicera några grundläggande modifiers på objekt. Du förstår hur modifierstacken fungerar. Du kan lägga objekt i kollektioner. I kursens skriftliga dokument finns ytterligare information om studieteknik för den här uppgiften. Läs gärna dem. Och vad har du för nytta av det här i slutprojektet då? Jo, genom att använda modifiers och andra modelleringstekniker i ditt slutprojekt kommer du att kunna skapa mer avancerade modeller. Att arbeta med kollektioner gör det lättare att organisera de modeller som ingår i din animerade film. Och hur ska du redovisa? Jo, du skickar in bländfilen du har skapat med alla modeller i en samlad scen med kollektioner och besvara frågorna som finns på kurssajten och i kursens skriftliga dokument. Tänk på att titta på modellerna ur flera vinklar och glöm inte att spara ofta. Kom ihåg att du ska svara på hur lång tid det har tagit dig att genomföra den här uppgiften, så skriv ner hur mycket klockan är när du börjar så blir det lättare att räkna ut. Den här uppgiften gör ofta att filen blir stor. Om filen är för stor för att redovisa på kurssajten så kan du skicka in den via e-post eller någon fildelningstjänst som Dropbox, Google Drive eller Sprend.se. När du fildelar är det bra om du gör en öppen delning så jag inte måste vara inloggad på något särskilt konto för att komma åt filen. Du måste fortfarande göra en redovisning på kurssajten för att jag ska kunna registrera uppgiften som godkänd Klistra in fildelningslänken i textfältet för redovisningen på kurssajten. Eller skriv datum och rubrik för mejlet om du mejlat filen. Om kurssajten kräver att du laddar upp en fil kan du ladda upp en liten bild eller textfil. Vi börjar med lite teori. Blender har många funktioner för att förenkla arbetet med 3D-modellering. En uppsättning verktyg heter modifiers. En modifier är en slags automatisk förändring som utförs på en modell. Bland annat går det att göra en lågupplöst modell mer högupplöst eller ge den mjukare former med Subdivision Surface Modifier. Om du har en högupplöst modell kan du använda en lattice modifier eller en curve modifier för att mjukt deformera många vertexpunkter utan att behöva redigera varje enskild punkt. En modifier är en algoritm, en procedur eller en serie instruktioner som körs på modellen efter att den skapats. Att modellera med modifiers kallas ibland för procedurell modellering. En modifier hör till ett objekt, men ett objekt kan ha många modifiers. Objektets modifiers ligger i en trave, en stack, och modifiers utvärderas uppifrån och ner i stacken. Så länge en modifier ligger på ett objekt går det att ändra dess inställningar. Om du vill att förändringarna ska bli beständiga och skrivas in i själva modellen så klickar du på Apply eller använder genvägen Ctrl-A för att applicera algoritmen på objektet. Om du modellerar utan att göra Apply för dina modifiers kallas det för icke-destruktiv modellering. Jag har delat upp arbetet med modifiers i flera korta instruktionsfilmer och de ligger här i playlisten. Du kan göra dem i valfri ordning men det är de här grejerna som ska skapas i alla fall. Du ska ge en kub mjuka hörn genom att använda två Subdivision Surface Modifiers på en kub. Du ska testa att addera och subtrahera volymer genom att använda en boolean Modifier. Du ska skapa en fruktskål med hjälp av en Wave modifier och en Solidify modifier. Och du ska skapa en cylinder med smooth shading på den runda delen men skarpa kanter i ändarna med hjälp av en Edge split modifier. Du ska skapa en trappa med hjälp av en Array modifier. Du ska böja en banan med hjälp av en Curve modifier. Du ska skapa en gaffel med hjälp av en Lattice Modifier. Du ska skapa ett terrängplan med hjälp av en display modifier. Du ska skapa ett aphuvud med spetsiga öron och arga ögonbryn med hjälp av en mirror modifier. När du har skapat alla de här objekten då ska du lägga in alla objekten i en scen och organisera scenen i kollektioner. Instruktionerna för de momenten finns i en separat video. Det var det. Tack och hej!